för att de medmänskliga humanitära konsekvenserna skulle bli alldeles för stora om vi skulle stoppa detta. Det här är ju en väldigt svår situation för väldigt många av dessa ungdomar. De kom till Sverige som minderåriga och de sökte uppehållstillstånd på de skäl som de då hade och med den lagstiftning som fanns då. Men på grund av långa handläggningstider hos Migrationsverket och på grund av att regeringen införde en tillfällig lagstiftning väldigt hastigt så fick de aldrig bli prövade på de skäl man sökte om från första början. Och därför vill vi att de ska få en förnyad chans att få sin sak prövad.